Ja, det är så varmt välkommen till Lasse Vibe, IFK Göteborgs nyaste nyförvärv. Varmt välkommen. Tack så mycket. Du kom på besök för en vecka sedan ungefär och besökte Kamratgården och var mycket med Håkan Mild. Vad var ditt intryck av IFK Göteborg? Först och främst känns det jättebra. Alltså, som jag har sagt, det är en riktigt stor klubb historiskt och så var det så många jättebra människor här som jag hade mött och snackat med och jag har också pratat med spelarna och så det du vet bara om du kommer här så vet du att det känns riktigt och det var min intryck och det är också det jag tänker när jag ser på YouTube-klipp och så vidare så ser jag det är en klubb jag vill spela i. Vi pratar lite om IFK-historia med många Europatitlar. Du föddes 87 när IFK vann senaste UEFA-cupguldet, men vad har du växt upp med IFK Göteborg? Vad vet du om klubbens historia? Jag vet, i Danmark så är vi så arrogant att vi tänker om den svenska liga, de är inte så intressant. Men jag vet att de största hållen är Göteborg och AIK. Och så tänker jag att jag tycker inte så med om Stockholm som jag tycker om Göteborg. Så har jag allerede valgt vilken sida jag ska vara på. Och så resten, där är det också en par andra gode lager. Men det gäller ju kun om att vinna, så det är kun Göteborg. Jättebra. Du sa att du såg på YouTube-klipp från Gamulevi och när IFK spelar. Vad tycker du om fansen? Vad tycker man inte om fansen? Det är så lite uvirkligt, som man säger på dansk. Det är det är fantastiskt. Alltså, man sitter ju och får goosebumps alltså, när man sitter och ser de klipp och tänker det. Och det är i Sverige, de har sådana fans. Så må man ju lige hurtigt tjekke teksten på snartskene på sideren, og så ved man godt, det kjennes rigtigt. Hvor bra. Du skrev på for 3 år for IFK Göteborg. Hva har du for målsetning i klubben? Jeg tenker sånn, mitt personlige mål er egentlig det samme som laget, og det samme som alle fans, det er at vi måste vinne. Jeg vil gjøre mitt bidrag til det fine trofæ skabt her i klubben. Vi skal ha flere pokaler. Og det er mitt mål, og det er også Göteborgs mål, så det er også det jeg snakket med Håkon og Mikael om da jeg kom her, at vi måste vinne, og det vil jeg, for jeg var 0 år gammel til nu, har jeg alltid vidt vinne, så det vil jeg også her. Europa League var nu til sommeren, slutet av sommeren. Hva er det for forhåpning der? Har du spilt Europa tidligere? Om jeg har spilt det tidligere? Ja, i Europa-kvalen. Nej, det har jeg ikke. Men jeg hoppas selvfølgelig at vi kan komme i gruppespill. Jeg tror det kommer at blive jättesvært. Det kommer også an på utstrækning. Det er svært at prate om, når man ikke ved, hvilket lag man prater om. Det er så en helt anden turnering og spilform end alle svenskerne og end den danske liga, så det det er sådan lidt hypotetisk, men selvfølgelig så bliver det stort, og det skal også være noget Europaspil i så en bra klub som denne. Du var uttagen i Danmarks landslagstrupp i fjol, men ikke blevet i år. Har du målsætning at slå dig tilbage ind i landslagstruppen nu? Jeg har det som målsætning, ja. Men at blive uttaget til landslaget, det er jo ikke noget, som jeg kan gøre. Det jeg kan gøre, det er at holde fokus på mit job. Og det er også det, som jeg gør i Danmark. Jeg tror, at det er det, som også er min styrke som fodboldspiller, at jeg fokuserer på det, jeg skal gøre. For kommer jeg ikke at gøre mine mål, mine assist, mine gode kampe, så kommer jeg kun at se landslaget på fjernsyn og på internet. Så håbentlig så kan jeg koncentrere mig om Göteborg og jobbe hver dag der. Så det andet, det bliver så en det blir som en extra ting. Jag pratade med Sundgyxes supportrar nu i veckan och han sa att det var lika bra som anfallare som höger mittfältare. Ja. Vilken är din favoritposition och var vill du spela i IFK Göteborg? Min favoritposition är nog höger mittfältare tror jag I kallar det. Jag tänker lite att jeg er ikke sådan en typ, som bare vil bestemme, hvor jeg skal spille. Om jeg spiller anfaller eller midtfaldtager, det er det samme for mig. Altså, jeg skal spille der, hvor træneren siger, jeg skal spille. Men
Jeg vil si jeg spiller nesten 50 kamp i Sønderjyske. Jeg tror jeg spiller omkring 4-5 som anfaller. Så gjorde du et hat-trick, hørte jeg også. Ja, det gjør jeg, ja. Men ja, det var også en meget speciel kamp, og jeg har været skadet i en par måneder og kommet tilbake til den første kamp og startet inn. Og, ja, så er det forhåpentlig kan jeg også gjøre mål her. Avslutningsvis vil du si noe til supporterne nå som ser på dette? Jeg tror godt de selv vet hva de er for noen typer, fordi de ser nok også på YouTube. Og de skal bare vide at når jeg ser det, så ser jeg det samme som dem. Så må de selv tenke hva det betyder. Det tror jeg, hvis de merker efter indeni, så vet de det. Ja, bra. Takk så jättemycket og velkommen til laget.